För 4 år sedan förändrades mitt liv. Då var jag guide i Österrike. Det var också då jag fick upp ögonen för branschen. Där kände jag att jag ville göra Sverige till ett attraktivt turistmål. Därför sökte jag till Travel Education Center. Och det ångrar jag inte en enda sekund. Ett högt tempo, många olika kunder och nya utmaningar varje dag. Och mitt mål är alltid att få kunden att le. Då vill man bara starta nästa projekt.